Amerikanska banken Silicon Valley Bank som kollapsat efter att kunder tagit ut stora mängder pengar får stenhård kritik av topprepublikanen James Comer i det amerikanska representanthuset. Vi kan nu se att de var en av de mest woke bankerna i sin strävan efter ESG policies och investeringar, säger kommer till Fox News. Förkortningen ESG står för Environmental, Social and Governance. På svenska ungefär miljö, socialt ansvar och bolagsstyrning. Och det har inget att göra med om ett företag är lönsamt utan fokuserar snarare på saker som om företaget har policies för saker som klimat, mångfald och genus. Kommer menar att det är Vogue-ideologin från vänster och det amerikanska demokratiska partiet som orsakat problemen för Silicon Valley Bank. Från vänsterhåll säger man tvärtom att det är Donald Trumps fel. Socialisten Bernie Sanders sa under helgen att Trump var citat ”direkt ansvarig” för att Silicon Valley Bank kollapsade efter att Trump 2018 drog tillbaka regleringar kring mindre banker. Silicon Valley Bank har profilerat sig som en nischbank som investerar i tech-startups och hade bland annat företag som ägnade sig åt kryptovalutor som kunder. Även bankens Signature har stängts och banken First Republic har tappat stort på den amerikanska börsen. Den amerikanska bankernas kollaps påverkar pensionssparare i Sverige då svenska pensionsjätten Alekta förlorar 9 miljarder kronor efter att ha investerat i Silicon Valley Bank ända kort fram till kollapsen.